Jag startar när flygplanet är redo. Vi kommer taxa i ordning, så jag kommer starta först, sen Erik, sen Daniel. Bomber iväg. Helikopterplattan är stor. Kul rifle. Mina två robotar är borta. Jag går över till autonomin. Jag sa att du inte skulle behöva alla dem. Eldtillstånd. Robot 2, robot 2. Jag ser fartyget här, jag ser träffarna, jag ser var det går någonstans ifrån. Båda robotarna träffar. Defensiv eldgivning för fartyget, men vi har inte sänkt det. Där kommer jag då. Jag låser på den andra Hawkens belysningsradar om det inte är besvärligt, Erik. Jag har den upplåst redan, jag tänkte jag ska skjuta här inom en sekund. Pickle! Ja, precis. Jag gör detsamma. Pickle! Andra bränsleuppslaget är nedkämpat. Jag plockade det på outbound. Ja, Det ligger ut till vänster. Får du fånga upp bränslope här? Gas! Oh, smooth! Jag är på däck! Du har lite vit färg på däcken nu, va? Världsklass. Fox One! Det borde vara den förbannade A4. Jo, det är en A4. Han går mot Vision. Men nu ska han få smaka Sparrow, ska vi se. Ja då! Splash ska jag vara. Rifle! Förhoppningsvis att jag är väl igång en brand som... Easy 2 minuter. Glöm inte att svänga också. Raketen är iväg! Träff! Jag
fan i mig! Zulu, Magnum! Ja, stämmer. De ligger dock innanför sitt luftvärnsområde, så att det är ingenting som Thunderflight som hade. Ja, det låter inte så bra. Jag misstänker att de har förberett bakhållet på ett ställe. Om helikopterna lyfter så kan vi få slut dem. Vi är redan på väg. Hur går det för dig, Haggis? Du har 4 stycken bad guys runt dig, eller? Ja, det är ingen, men pass på, Hunter. Döden är rakt precis vid dig. Fan, hade man träffat, brinner. Shooter registrerar flera träffar på målen. Shooter anfaller. Vänta, jag vill öka sin kocka. Hock du. Flash. Jag hoppas att vi engagerar dem just nu. Rifle. Flash. Flash. Fell up. Hon verkar inte på. Snälla, blås på den jäveln. Fall. Second fathom. Flash! Flash one! Fox 2! Det är en jävel kvar. Han fortsätter rakt mot fartyget. Sotönorna spelar. Splash off, you know. Shooter splash again. Oh, what did you think? Rocket away. And